Det är så varmt. Det är det. Det här är så här en perfekt så svensk sommar. Ja, nu har vi nyss varit med om att fått en väldigt snäll person och gett oss flera saker. Ja, både det här och origami. Ja, det här är en, jag ska visa, en maskot. Det här är min. Ja. Den är på solsteg. Jag kommer säkert på den. Oh.
Ja, det ja. Ja, det är snyggt. Okej, nu måste du dansa den här dansen. Jag glömde det. Inte en chans. Stirra på hennes fötter. Hur går de där fötterna? Hur? Man får lära sig. Första november tror jag det är. Och jag är vid Newcastle igen. Fast nu är vi inte vid klockan 4.